Hur säger man till någon med dialekt att det låter för jävligt? Men alltså, vad ska du säga? Vad har jag för dialekt? Vad har jag för dialekt? Alltså det är den grövsta stockholmare där ute som säger att ni inte har dialekt. Det är det sjukaste jag hört. Var det aldrig tjafs med arga snickaren? Jag skulle aldrig våga. Berätta han om köttet eller? Ja, han pratade om köttet. Och jag blev smått obekväm. När han pratade om köttet? Ja. Varför? Men det är stelt. Men skulle du säga att han är en tjuv? Men jag tror hennes problem är att hon känner väl sig inte tillräcklig i och med att han kollar på porr. Men han kollar ju på stolar alltså. Det är så sjuka. Det är klart hon inte känner sig tillräcklig. Tja, mitt namn är Anders Dolomina. Varmt välkomna ska ni vara tillbaka till en YouTube-video. Och idag, mina damer och herrar, så ska vi lösa problem med en pirat ifrån Sunne i Värmland. Ja. Han är TV-profil, han är komiker, han är väldigt kul, han är väldigt snäll. Och det här är inte första gången vi gör en YouTube-video tillsammans, mina damer och herrar. Hampus Hedström! Har du tappat video? Jag har slutat sjunga mina intron, så det är nytt. Borde jag inte ha gjort det? Nej men alltså jag vill typ gå. Det var ju, jag har liksom suttit i bilen på vägen hit och så här, nu ska jag vara med på video. Okej, okay. Om den här videon får 5000 likes, då börjar jag köra video igen. Men då får du fan förtjäna det. 5000 likes för min skull. Och jag ser också min statistik att alla som kollar inte prenumererar, så gör gärna det. Och följ på Instagram och allting sånt som man behöver göra. Men när vi kom hit idag, han bara, vad kul det ska bli att se ditt kontor. Sist vi gjorde det, då var det Hammarby Sjöstad. Mm-hmm. Och jag bara, jävlar det var det. Du vet att vi gjorde en YouTube-video som har 1,6 miljoner visningar. Men frågan är, vem är det man klickade på där? Är det dig? Mig? Eller vad heter Nej, han? Det är Sammy. Sammy. Tja, mitt namn är Alice Dondemina. Varmt välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video. Nej, vi ser exakt likadan ut. Vad menar du? Vi har inte åldrats en dag. Alltså... Nej. Varför har jag 13 lås runt halsen? Det är den största frågan. Vad har jag att hålla på med? Ja, men alltså, det var ju en upplevelse var det. För det var ju din lilla lägenhet, din box. Där du hade din... Ja, men du hade ju tagit hälften av utrymmet till en walk-in closet. Ja, alltså. Nej, men det var en walk-in closet. Ditt hem var en walk-in closet. Nej, jag hade tagit bort mitt vardagsrum. Mm. Jag hade bara YouTube-setups. Ja, just det. Och det är kul hur långt vi har kommit ändå med anställda och lampor och sånt. Ja, nu är det ju, det är ju 5, 6, 7 anställda här bakom kamerorna. Det är setups, det är allting. Det finns fika och vi är skitseriösa här alltså. Ja, jag vet. Du pratar med min assistent. Och vad har jag gjort? Du har seglat över Atlanten. Seglat över de sju haven. Idag ska vi lösa folks problem. Och det kommer bli intressant. Men innan vi gör det vill jag bara säga bra jobbat. Du tog dig över Atlanten. Ja. Det går på tv nu för er som vill se det. Nej, men alltså, det är ju inte någonting ni ska titta på. Absolut inte. Jag kräks bara. Du var illamående i 3 veckor. Nej men alltså på riktigt. Alla andra blir ju friska efter typ 3 dagar. Och så här, nu mår jag bra. 3 veckor. De sa det, det blir bättre. Det blir... Nej. Men hade du ingen sån tablett? Jo, tablett, det var plåster, det var sån här, man ska klämma en liten grej på det. Och jag skulle ju fatta det här för att när jag gjorde Let's Dance, då blev jag sjösjuk och illamående av piruetterna. Så jag fick ju du måste ju gå och prata, du är ju sjuk. Psykolog, du måste tänker jag. Men doktor kanske, så kan jag så... Doktor? Ja, det är inte meningen att du behöver åksjuka tabletter av att göra en piruett. Jag sitter inte i baksätet på bilar. Aldrig? Nej. Vad händer då? Sjösjuk. Åksjuk. Åksjuk. Ja, det är jävla sjukt om du blir sjösjuk i en bil. Men ja, men fan vad sjukt. Ja, jag vet, och du är ju next up va? Nej, jag har sagt så här, jag kan tänka mig göra över Atlanten, men jag behöver ett halvårs framförhållning. Jättemycket. Hur mycket pengar fick du? Jag blipar. Nej, men du hur mycket jag fick? Ja. Okej. Okay. Nej, men säg en siffra, jag kommer blipa det. Jag vill ha det, min reaktion. Okej. Okay. Och jag vet att det skulle vara din reaktion. För jag träffade dig och du frågade hur mycket pengar det är. Ja, men det är en rimlig fråga. Ja, det är en rimlig fråga. Till någon har utsatt sig själv för att spy på öppet hav i 3 veckor. Varför gjorde du det? Du tycker jag gjorde en dålig deal. Jag tycker att du kunde gjort en bättre deal. Men vad är du orolig för? Kör. Nej, men det är med att jag måste vara utan min telefon i 3 veckor. Det är ett missbruk. Ja. Fick du ha din telefon? Nej, ingen telefon. Alltså på 3 veckor? Nej, ingenting. Var den på båten? Ja. Då kommer jag ju kunna hitta den. Nej, men avstängd ner i en låda liksom. Ja, men jag kommer hitta lådan och sätta på den. Nej, men det finns ingen täckning. Ja, det är sant. Ja, det du är på Atlanten, det finns ingen räddning. Men fick du inte ta selfies och sånt? Nej, men det är ju liksom 17 kameror. Ja, det är jävligt sant. Liksom, kör. Ja, nej, men jag behöver lång framförhållning så jag kan bunkra YouTube-videos för 3 veckor. Men det är inte problemet. Problemet är att du ska överleva och vara med på en spirituell resa. Vad händer? Ja, det här har jag tänkt på. För det finns ju ingen båt som åker efter den här båten. Ni seglar över Atlanten i en jävla flotte. Ja, det är en träbåt. Det är inte som att det är så en lyxjott. Nej. Alltså det är en segelbåt. Ja. Finns det motor?
Ja, det finns det ju, för att man måste ta det in och ut ur hamn, men det är ju liksom dieselen, det räcker ju inte. Nej. Och om det blir, alltså om det blir storm och jättehöga vågor, alltså 10 meter höga vågor, dör man då? Nej, vi levde ju. Men åkte ni på så? Ja, men det är stört höga vågor. Man kommer in i skål så måste man styra runt dem, och så kommer det valar, alltså vi var centimeter från att krocka mot en knölval. Om den här valen åker in i era arslen. Yep. Vad händer då? Ja, men vi dör. Ja. Ja. Är det värt pengarna? Ja. Men vad då? Allt för konsten. Ja. Men jag är så jävla avundsjuk, för att nu är det så här, fan, nu åkte han på den där de inte dog. Det betyder att om jag åker, om jag skulle åka om ett år eller i framtiden, whatever, då finns det risk att jag åker på den som dör. Men jag vill inte att du åker, för jag har äntligen gjort ett TV-program du inte har gjort. Du har fan gjort Let's Dance, det är Idol, det är död, ja, men död. Du vann Let's Dance, jag kom tvåa. Den ska du ha. Det känns bra. Din jävla stjärna. Ah. Jag beundrar dig. Du har sett över Atlanta och vunnit Let's Dance. Jag önskar jag var dig. Vem fan är som mig? Med det sagt så ska vi nu lösa folks problem. Är du lösningsorienterad? Mer konflikträdd. Om du kommer ett problem. Du liksom, någon du jobbar med. Liksom, de snarkar. Ja. Det här är ett problem för dig. Hur löser du det? Nej. Du gör inte det. Nej, nej. Du lär dig leva med det. Jag har jobbat med folk som snarkar. Absolut, när man är ute på grejer. Svettas. Folk som luktar liksom. Mycket. Man borde säga till, ta det och dra. Jag säger inte till. Aldrig. Hellre att det luktar illa. Okay. Alltså jag kan stå ut med väldigt mycket. Jag kan för fan segla över en båt över Atlanten. Jag skulle aldrig säga till. Vart det aldrig tjafs med arga snickan? Jag skulle aldrig våga. Jag som är Sveriges mest konflikträdda människa. Och arga snickan. Som är Sveriges mest konfliktglada människa. Och i tjur. Samma båt. Ja, berätta han om köttet eller? Ja, han pratade om köttet. Och jag blev smått obekväm. När han pratade om köttet? Ja. Varför? Men det är stelt. Men erkände han? Ja, han lekte han dum? Han berättade sin sida. Och vad var det då? Ja, men det får ni se om ni ser programmet. Cliffhanger. Men skulle du säga att han är en tjuv? Nej. Okej, okay. Absolut. Nej. Nej, självklart inte. Folk har skickat in problem, vi ska lösa dem. Här kommer problem nummer ett. Min kompis vill ta på mig hela tiden. Jag misstänker att han är gay. Han verkar tro att jag är gay. Manfred. Nej. Men jag tycker också hans profilbild är ytterst intressant. Nu vill inte jag visa upp den här. Men vad fan? Det är ju... Men, alltså han är väldigt naken. Han är naken. Och han är väldigt vältränad. Det finns, vet du, Matt Rife, komiker. Ja. Han har ett skämt om att han har aldrig att gay killer alltid är väldigt vältränade. Ja, de är ju alltid sönderrippade. Alltså det är liksom, ja. De har koll. Ja, så alltså han har ju en, hade han skrivit att han var gay, då hade profilbilden varit så, det är gay friendly. Men vänta, får se. Alltså min kompis vill ta på mig hela tiden. Jag misstänker att han är... Jaha. Förmodligen så är det så att någon kanske klämmer på stjärten. Ja. Och han får så, nej, sluta. Ja, men, nej. Men han bara, nej, du vill det här. Ah. Säger väl hans kompis då. Ja, men nej. Men det är ju säg inget. Ta tillfället till... Ah, det är du. Nej. Konflikter. Ja, nej. Bli tafsad på. Nej. Det är lättare. Absolut. Nej. Ja, men om jag hade varit väldigt på liksom och liksom börja, nej. Jag tycker du ska ta tillfället i akt och utforska din sexualitet. Nej, men, du kanske är gay. Men, och det är ingen fel med det. Men det var ju inte det som var hans problem. Problemet var ju inte att han tror att han är instängd i garderoben. Det var ju att hans kompis är. Eller? Ja, och hans, men du får väl säga åt han då. Att du inte är det om du inte är det. Men vadå, om du sitter bredvid mig här nu och jag sitter såhär, tja Anis, och du skulle på riktigt skälla ut mig för att du tror att jag är gay. Alltså det går inte. Nej, han ska ju inte skälla ut sin kompis för att han tror att hans kompis är gay. Nej. Han ska skälla ut sin kompis för att han tafsar på honom. Ja, just det. Så hade du tagit upp min kuk nu, då hade jag inte blivit arg för att du har en viss läggning. Då hade jag blivit arg för att du tar på mig utan mitt samtycke. Ja, just det. Ja, men okej. Okay. Så det är det. Men är problemet tafset eller problemet läggningen här? Det jag inte förstår. Jag antar att det är tafset. Min kompis vill ta på mig hela tiden. Jag misstänker att han är gay. Eller är han bara från Värmland och vill inte att hans kompis är gay? Så kan det vara. Du vet, är det så det är i Sunde? Ingen aning. Men du får väl först och främst fråga. Kommunicera. Säg så här, hej Peter. Om det är så att du är gay, då älskar jag det ändå. Men jag vill inte... Peter. Eller bara tafsa tillbaks. Jag tror han har något riktigt ungdomsnamn. Alltså så, Texas. Det är riktigt ungdomligt. Men är inte Baltasar. Men vadå, lösningen är väl att göra samma sak tillbaks? För att om han då får responsen, då får han ju svar. Ja, men det problemet är ju inte den andra personens sexuella läggning. Nej, men... Det är ju att han blir tafsad på. Ja, men...
Ja, men då måste jag säga till. Ja, du sa att han inte skulle säga till. Nej, men det är ju för att det kan bli stelt. Ja, nej, men du får prata och ta reda. Men återigen, ypperligt tillfälle att ta reda på om du själv kanske är lite lagd åt det hållet. Vilket ja. Är okej. Okay. Se det som en möjlighet. Ja, okej, okay, här är nästa. Jag är 17 år gammal. Var tillsammans med min pojkvän. Hon skriver också pojkvän med termen PV. Mm-hmm. Vilket är väldigt ungdomligt. Mm. Har varit min PV i 3 år. Känns som jag missar ungdomslivet. Vänta, var tillsammans i 3 år? Då blev något tillsammans när hon var... 14. Men ungdomslivet har ju inte börjat än. Vadå, det är ju snart slut. Vadå, är du inte ungdom när du är 23? Nej, men vadå? Nej, men du är från storstan. Du vet, när man blir liksom 18, då är det hus, barn, ja, det fru. Är sant. Alltså hon har ju liksom 6 månader kvar sig här av livet. Fatta alla liksom epadunk, fröken snuska, allting det där. Ja. Det livet slutar om 6 månader. Jag säger alltså, jag tycker det här är den konflikträdda killen. Jag tycker att det här är intressant. Jag har inte varit i någon riktigt lång relation. Vad är det längsta? 9 månader. Ja, nej, det är ju liksom... Det är inte ens en relation riktigt. Det är en relation, men det är inte liksom så här år... Nej. Alltså, det är inte... Vi har aldrig bott ihop liksom. Och varit sambo och sånt. Mm. Har du känt som... Vad gör du för fel? Det är en väldigt bra fråga. Jag har pratat med min psykolog om det här idag. Och kommit till faktiskt underfund med vad jag är för fel. Men det är ett annat problem. Jag ska skicka in till mig själv till nästa gång vi gör det här. Alla problem är ja, från dig. Men jag är väldigt glad att jag... Alltså, i min liksom ungdom då, inte var i relation. För att du fick leva ut. Ja, och jag har aldrig varit beroende av någon. Jag flyttade till Dubai flux flux. Men jag är ju motsatsen. Jag har ju aldrig varit singel. Du har ju riktigt aldrig varit singel, Aura. Ja, men sen jag var liksom ung tonåring, alltså 14. Ja, som hon. Ja, sen har jag alltid varit i relation. Ja, och är det samma person? Nej, några olika, men liksom. Men hur långt har det varit emellan? Ja, men alltså månader. Ja. Alltså nej. Så att nej, ingen anisperiod. Men känner du inte att du blir nyfiken på vem är jag om jag är singel? Ja, men det var ju därför jag åkte till Rådos och träffade en av dina anställda. Du åkte till Rådos med din flickvän. Ja, men också 17 andra pers. Och då hade jag liksom bargatan kväll. Jag fick leva ut allting på en kväll. Det behövs fick inte du vara otrolig? Nej. Då har du inte levt Rådos. Att leva Rådos, det är åka till bargatan, få ligga och komma hem med klamydia. Men hon skriver ju, känns som jag missar ungdomslivet. Är det att vara otrogen? Nej, men det, nej, nej, det är att göra Rådos. Ah, okay. Du är den enda som åkte till Rådos med sin flickvän på en partyresa och bara, nu kör vi. Det var ju jättetrevligt. Ja, ja. Det ser jag inte emot. Men det är inte liksom det ungdomliga man gör. Man åker ju dit med ett singelgäng, killar och tjejer, och lever sitt bästa liv. Du och jag har levt helt olika liv. Ja, men är du inte nyfiken på... Du är fortfarande ungdom och jag är fortfarande gubbe. Du har varit gubbe hela tiden. Ja, och jag är fine med det. Men är du inte nyfiken på vem du är i ett liv som singel? Ja, men vadå, spela Fortnite? Vad ska jag göra? Jag är nog en hemsk människa singel. Alltså, vad ska jag göra? Jag jobbar, men det kan jag väl göra. Jag vet inte vad jag jobbar ju bara. Ja. Det är att gå promenader. Ja, men jag vill så här se på Love is Blind och de här, så äta lite mat och så. Jag fattar. Men vad ska hon göra? Ska hon göra som det eller mig? Ja, det är det du väljer. Vill du bli Anis eller vill du bli Hampus? Jag är ändå glad, för jag har aldrig varit begränsad. Men jag ska också tillägga att under alla de här åren som singel har jag alltid önskat att jag var i en relation. För att jag är en kärleksperson, en kärlekskille. Ja, men du har ju mycket kärlek i kroppen. Jag är full av kärlek. Ja. Men jag, det är liksom, det är svårt. Jag tror att du vet själv. Alltså faktumet att hon har skickat in det här är lite så Ja, men börjar man tvivla så är det ju svårt. Ja, för mig, sekunden jag börjar tvivla, då är det kört. Ja, men gud. Då finns det ingen återvändo. Ja. Alltså, när jag känner så här, fan, är det här rätt? Då är det över. Det är hemskt. Ja, men kör. Men jag pratar med min psykolog, det har med min självkänsla att göra. Men det är också en utläggning för en helt annan dag. Jag vill höra, det lät ju fint. Alltså så här, jag i jobbet är liksom väldigt säker på mig själv. Är du maskinen? Ja, men ja, exakt. Alltså du vet, så här, om vi bokar den här grejen, då är det liksom, ja, den här tiden. Alltså hade du kommit och bara, ja, jag vill ha skjuts och fika och pengar, då hade jag bara, är du dum i ditt huvud? Får jag inga pengar? Nej, jag vet vad du fick för över Atlanten. Kom och sätt dig. Jag gör det här för en cola. Men så i jobbet så är jag liksom, jag är väldigt trygg i att jag är väldigt bra på det här. Och det är liksom, men jag är säker, självsäker som fan. Privat, när jag träffar en tjej, då kan jag bli att jag lägger dem över mig. Att jag blir en underdog. Att jag känner att jag måste hämta dem. Lämna alla de här fina grejerna, gesterna, som gör att de sen blir förälskade. Men jag gör ju inte det för deras skull. Jag gör ju det för min skull, för att jag är rädd att inte räcka till. Vad fin insikt.
Ja, och jag, hade, alltså jag kom från psykologen nyss. Eller bra insikt då. Ja, och hon hade en hel så här, utläggning. Det hette någon liggande åtta. Och det är så okej, men vad är mitt varför? Och när då, och sen berättade jag om de här personerna jag träffade. Och hon bara, men de har förmodligen inte varit rätt för dig. Om du, risken är att när du hittar någon som är rätt för dig och du gör så här som du gör, då kommer det skita sig. Så det var mycket bra idag. Vad fint. Ja, hej mig. Vuxna Aris. Men du vet, att gå psykolog, jag har gjort det förut, men nu har jag hittat en, har jag hittat rätt psykolog. Är det så? Ja. Och det är en lyx, för det är dyrt. Men det är en lyx att kunna ha den förmånen att kunna göra det, och jag är väldigt privilegierad i det. Men jag känner varje gång jag är där, nu har jag gått i en månad, en gång i veckan. Och jag känner varje gång jag är där, tar jag med mig någonting. Och du tar med dig också de här problemen vi läser upp idag. Ja. Fan, kör den för henne. Ja. Se vad hon säger. Ja, min kompis är gay, tror jag. Ska se vad hon säger. Okej. Jag har ljugit om min ålder till en kille jag är på G med. Hur ska jag berätta det här på bästa sätt? Det här är ju väldigt ungdomligt också. Ja, men det är så jobbigt snälla, när man trasslar in sig en lögn i en lögn i en lögn. Det går inte att komma ur det där. Nej. Det är kört. Hade jag träffat en tjej som bara är 25, och så visade sig att hon är 35, eller 21, eller vad det än är, då hade jag frågat vilken hudkräm du använder, för det är fan imponerande. Jävlar. Men det, har man en sån lögn, det, jag var i en relation en gång, och i den relationen så ställde jag en fråga. Jag bara, har du varit med någon sen vi började träffas? Hon bara, nej. Okej. Jag hade inte blamat henne om hon hade gjort det. Jag var bara nyfiken. Det är ju en period innan man blir exklusiva där hon teoretiskt sett har rätt. Och jag också har rätt. Sen, ofta vill man ju kanske känna att man inte vill göra det. Men om hon hade gjort det hade jag inte blamat henne. Sen kom hon typ en, två veckor senare och bara, jag måste berätta en sak. Ja, hon bara, jag ljög då. Och jag, också varit väldigt, jag var väldigt tydlig med att ljuga aldrig för mig. Jag vill hellre ha sanningen som gör ont än lögnen som inte gör ont. För det kommer göra dubbelt så hårt sen. Och efter det, det liksom följde med hela relationen. Och varje gång vi tjafsade, då, var så, då kom den grejen tillbaka. Och jag blev så här, det ljug inte bara. Men också den där lögnen är så jobbig. För att om du då säger att du är liksom, ja men vadå? Vilket håll ljuger man åt förresten? Vad är bra och vadå? Jag har ljugit om min ålder till en kille. Jag skulle tippa på att det här är en ung tjej. Som har träffat en äldre kille. Och sagt att hon är äldre än vad hon är. Ja, men så länge inte Patrik Sjöberg kommer med en filmkamera i ansiktet. Ja. Men testa vara ärlig. Men är det så att han inte vill fortsätta träffa dig, då kan du inte bli blame honom. Nej, det är svårt. Nej. Nej. Alltså, eller kan man fortsätta? Alltså jag fick dem på polisstationen att ändra längden i mitt pass. Jag gick från 1,72 till 1,74. Jag har också gjort den. Jag sträckte på mig lite mer. Det var fan... Bror! Nej, men jag har också lyckats med den. Så jag gick från 1,77 till 1,78. Nice. Ja, jag var där på högre skor bara. Ja. Och då tänker jag, kan man inte liksom gaslighta dem till att ändra passet till åldern? Den åldern har jag gått till polisen. Ja. Och vill ändra din ålder. Ja, nej, det finns inga skor för det. Jag tror också så här, det här kan ju också vara att hon har ljugit om ett år. Då är det ändå... Då är det ändå, alltså, då, ska se vad jag hade gjort. Ja. När han hade bara, visste du 25? Jag bara, nej, 24. Va? Du har sagt du är 25. Nej, ja, va? Man är bara du? Gaslightar sig. Ja, jag bara, du... Jag har inte koll på min ålder. Ja, för jag kommer knappt ihåg hur gammal jag är. Ja. Det är, alltså, jag har varit när jag har dejtat någon i en månad. Jag bara, visste du 95? Och de bara, nej, 94. Jag bara, jag hade gått med. Ja, men absolut. Direkt. Så länge inte mer än 3 år så går det. Ja. Ja, ljug. Ljug. Ljug mer. Gaslighta. Nej. Ljug. Ja, men, att vara ärlig är alltid det bästa. Okej. Jag har inte, jag frågar, hur överlever man distansförhållande? Jag och min kille har det och det suger. Överlever, det var väl en jävla överdrift. Du kommer dö. Du kommer inte dö. Har du haft långdistansförhållande? Nej, eller ja, under månadsperioder, men nej. Hur var det? Ja, men det är ju... Det suger fan. Det är tråkigt, det blir inte liksom... Alltså så här, man kan ju inte göra de saker man ska göra. Vi ska äta middag på kvällen. Varför man har en relation, det är ju så här: vi ska äta middag, vi ska fråga vad ska vi äta. Man ska inte komma fram till det. Och sen ska man se på Netflix. Och sen är det slut. Alltså det är det som är en relation. Vad tråkigt det lät. Ja, du har inte sex eller någonting. Vad hemskt. Du borde prata med någon här. Vad heter det? Din psykolog? Ja, exakt. Nej, jag hade en gång jag försökte. Det höll i 45 minuter. Sen var det kört. Jag överlevde inte. Men alltså distansförhållanden, det är så här, men det ska ju bli bättre med allt så här. Man kan ju facetima och se på grejer så här. Nej, det funkar inte. Jag vet vad jag tror. Jag tror att man kan överleva långdistansförhållande. Du behöver två saker. Du behöver en stadig grund. Och en Satisfyer. Och en Satisfyer Pro. Nej, du behöver en stadig grund så att eran liksom, ni litar på varandra till 1 miljard%. Ja. För det är den som blir problematisk. Och ett slutdatum. Aha, när relationen... Eller, när relationen tar slut. Vi kör till 25 maj. Sen är det fan bra. Sen är det som Hot Boy Summer. Nej, ett datum när ni återförenas. Ja.
Och är det så att ni inte har det, för att du är på jobb och vet inte hur länge du behöver vara borta, då har ni satt, du vet, de här. Du kommer till mig då, jag kommer till dig då, du kommer till mig då. En plan, en strategi för att få det att funka. Ja. Men att bara åka och be till Gud, det kommer inte lösa någonting. Nej, och liksom alltså, mer än ett år är ju fan jobbigt. Ja. Jag hade aldrig gjort det. Jag var i en relation där jag var tillsammans med en tjej som fick ett jobberbjudande utomlands. Och jag sa, jag fattar om du vill åka, men om du vill åka då kommer det här aldrig funka. Och det är också fett jobbigt, för då hänger det kvar. Men allt för kärleken. Ja, absolut. Tänk om det är drömmannen. Jag kämpar på. Men ja, det är svårt. Jag fattar att det är svårt. Mm. Och att hon har skickat in den frågan visar på att hon strugglar just nu. Ja. Och kommunicera mycket. Det kommer bli bra. Det kommer lösa. Vad fint. Den här är lite jobbigare. Den här är inte lika fin. Min pappa är nazist. Och min tjej är jude. Ska jag berätta för han? Berätta gärna. Va? Men vänta på vilken nivå? På vilken nivå han är nazist? Ja, det är ju jättestor skillnad om man är så här, ja men lite smygrasse, lite han har en sån Mein Kampf undan gömd någonstans. Han läser en sån godnattsaga till barnen. Ja men det går, det blev ju filosofiskt, vad är nazist? Ja, men, ja, all form av nazist är ju fel, kan vi förtydliga. Ja, såklart, det fattar man. Men har han liksom svastikor hemma eller är det... Alltså på vilken nivå bjuder man då hem tjejerna? Alltså, nej men vad fan? Det här, jag vet att jag känner en person som började dejta en kille som var från Bangladesh. Ja. Så väldigt muslimskt hem. Mm. Han fick inte ha flickvän. Så de hade liksom relation i hemlighet i typ 5 år. Och sen, av religiösa skäl? Ja. Ja. Och sen kom det fram... Och jag kommer ihåg där för att jag hörde henne skrika i telefonen. Jag älskar honom och ni kan inte stoppa mig från att vara med han. Romeo och Julia. De gjorde slut. Men det här är inte Romeo och Julia, det här är nazist. det är så skillnad. Men, ja. Men jag menar bara att det här är inte första gången bakgrund gör en relation. Alltså någon annans bakgrund kan göra en kärlek på problematiskt svår. Men hans bakgrund, vad då bakgrund? Bakgrund en tysk nazist. Eller vad menar du? Alltså, hans bakgrund som nazist. Ja men. Alltså farsan menar jag då. Bakgrund, han är ju inte liksom döpt till... Men du fattar vad jag menar. Ideologi, vad heter det? I nazistkyrkan. Ja, vadå, det är ju alltså, solklart. Vadå? Ja men pappa är nazist. Ja men om man uttrycker sig på det sättet, hade han skrivit min pappa är tveksamt inställd till, då hade du eller lite antisemitiskt. Smygnasse. Men nu är ju liksom min pappa är nazist. Ja, det där är problemet. Jag tänker på den här American History X. Mm. Skallig kille med ett hakkors på bröstet. Ja. Det är den bilden jag får i huvudet av hans pappa. Och så bjuder man hem sin tjej som är judisk. Oh. Ja, alltså först och främst undrar jag hur gammal det är, för om du är över 18, fly. Ja. Nej men alltså kan det vara så att de liksom inte ens bor hemma och de ska bara hälsa på mina föräldrar och så kommer de hem dit och ska liksom presentera tjejen för första gången. Då behöver de kanske bara inte säga att hon är jude och sen bara träffa. Är det hon som ska ljuga? Det är ju pappa som ska ljuga. Bör ska pappa ljuga? Ja, men, att han är nazist. Ja, pappa får ju vara tyst. Ja, men tror du att han kommer vara det? Men pappa han får ju stoppa säga, nej! Inte i min hem. Men alltså det här. Pappa måste ju stoppa undan alla liksom vad man nu har när man är nazist. Men han här vågar ju inte berätta för pappan att tjejen är judisk. Men vet tjejen om att pappa är nazist? Det är en mycket bra fråga. Jag vet inte. Börja med att berätta för din tjej. Hej. Och sen för din pappa och sen ber din pappa dra åt helvete. Nej men gud. Oh. Den här gör mig stressad på ett obehagligt sätt. Mm. Jag funderar på att göra slut med min flickvän, men vi renoverar. Vad ska jag göra? Du vet, renovering är mycket meck. Har du renoverat någon gång? Nej. Du ringer att det är, kille. Jag har bett folk renovera och sen har jag skitit i det. Ja. För inte ens det orkar jag. Att ringa någon? Jag orkar inte titta på när folk renoverar hemma. Har du kaklat om ett badrum? Aldrig. Över min döda kropp. Har du ringt någon som kaklat om ett badrum? Nej. Nej, okej. Okay. Jag har ringt någon för att måla om. Mm, nej men. Och den här gröna väggen har jag målat själv. Oh, vad? Men det syns på skavankerna att det inte är ett bra utfört jobb. Också, det är en hög med grönt på mattan. Men du vet, också ska jag tillägga är att när jag stod här och målade, då ångrade jag mig så mycket. Jag hatar mig själv och jag har mycket respekt för målare. Men det är 3 meter väggar. Ja, det var skitjobbigt. Men sluta. Och med renovering, alltså det är få saker jag kan tänka mig är mer mentalt påfrestande än en renovering. Nej. Jo. Att du kommer hem, det är byggplast och luktar skit och damm och... Jag tycker det är trevligt.
Men du är från Karlstad. Ja, men jag står liksom och slipar möbler, kan jag göra, och liksom så här målar om hemma. Jag målar om lite då och då. Ja, men de här, det här är inte, det här är, låter som vi håller på att renovera. Det är inte läge att göra slut. De har liksom köpt ett spökhus och ska renovera upp stället. Ja, och de alltså, är halvvägs. Ja. Och de gör det själva för att de har en sån Instagram som heter Mitt byggprojekt. Men hur lång är renoveringen? Det är det, det som är frågan. Ja. Är det liksom en vecka? Jag skulle säga härda ut. Han funderar på att göra slut. Ja, det är det som är problemet. Ja, men du bara gör slut. Ja, men de är mitt i renoveringen. Ja, men du ska ju ändå inte bo där. Dra. Men han ska väl bo där kanske. Ja, men då får han ju renovera själv. De behöver inte renovera ihop. Eller jaha, kan det vara så att de måste bli klara för att de ska sälja stället? Ja, eller bara komma överens om vem som ska dra och inte. Oh, nej, men skapa ingen konflikt i alla fall. Nej, men det är på riktigt. Nej, men alltså, det får här, jag skulle säga här ut, för det är jobbigare att tjafsa mitt i en renovering eller mer än 3 månader. Mm. Då måste du ta tag i det. Nej, men eller alltså, prata med henne i alla fall. Vad fint att du är på min sida. Att liksom vik dig, håll ut och liksom, ja, nej, men ja, det finns inget jag kan tänka mig som är värre än att göra slut bland byggdamm. Är det här ditt skräckscenario? Ja, renovering? Ja, det ger mig stress. Jag har så mycket respekt för hantverkare. Men varför är du så rädd för renovering? För det är så jävla jobbigt. Det, jag tänkte renovera i min lägenhet. Jag vill göra om allt. Men du bor ju som en kung. Vad fan behöver du renovera? Jag ville ha annat golv. Eller jag ville göra golvet mörkare. Jag vill måla om taket och jag vill... Hör du på det här? Du vill byta färg på golvet. Du vill byta nyans. Det är inte att golvet inte finns. Du vill byta nyans. Finns. De ska göra en oljegrej så att det blir mörkare. Mm. Betsa heter de det. De ska göra en oljegrej. Ja, inte jag. Jag vill se dig betsa. Alltså jag ringde en hantverkare för att skruva upp en... Ser du den där knivhyllan? Ja. Jag ringde en hantverkare för att göra det. Alltså jag ringde hantverket för att skruva upp tavlor. Nej, men sluta. Det är på betongvägg, jag har ingen slagborr. Det är klasfixare. Nej, det finns en app, Taskrunner eller något sånt heter det. Va? Det är som Fedora fast för hantverkare. Det hade jag kunnat jobba med. Ja, det har det. Det är ganska bra pengar tydligen om man är hantverkare. Men jag sket till slut i det. För när jag fick offerten, jag var såhär, min lägenhet kommer att se ut som alltså, ett bombnedslag i en månad. Mm. Och jag måste flytta ut. Nej, fuck det där. Håll ut och sen är slut. Det kan också vara en slogan till någon typ av verksamhet. Jag vet inte vilken. Till Byggmax. Till Byggmax. Håll ut och sen är ni slut. Just nu, inget hållpaj. Okej, det här är mycket intressant. För du, min kära vän, ja, faller lite offer för den här grejen. Vad vill du? Och jag vill också tydligen att jag lägger inga värderingar. Jag tycker alla är lika mycket värda. Hur säger man till någon med dialekt att det låter för jävligt? Men alltså, vad ska du säga? Vad har jag för dialekt? Du är den största stockholmaren jag någonsin... Vad har jag för dialekt? Alltså, det är den grövsta stockholmare där ute som säger att ni inte har dialekt. Det är det sjukaste jag hört. Vi har det, det är vanligt. Gud, vilken trevlig kväll. Vi ska bara ta en öl tillsammans. Det är vanligt svenska. Det är inte svenska, det är stockholmska. Nej. Det är så mycket innavel. Alltså, säger du från Sunne att det är innavel med ja, den dialekten? Har du inte snackat med morsan än? Eller? Det är ju så det låter. Nej, du låter som en alkis på Södermalm. Nej. Jag låter som en man som tar viktiga beslut. Nej, nej, det låter som telefonförsäljare. Ja, senare, kul. Det är från Telia. Ja, okej, men det är bra att säga det. För då kan en person som är från Sunne säga det till någon från Stockholm till exempel. Ja, men det är ju också alltså, för att stockholmare sitter på en högre häst. Ja, ja, 100%. Det är lätt att sparka uppåt. Ja, ja. En stockholmare får ju aldrig komma till en värmlänning som är söt och snäll och liksom så här. Absolut inte. Det är ju det enda vi gör. Ja, men det är ju så taskigt, det är så fult. Vi har ju ni har ju allt. Det är så här höga byggnader. Subway och Vi har fan Subway i Sunne. Nej, nej, det har ni inte. Men vi har smörgåsar. Ja, det är säkert. Ja. Om man har gjort brödet själv. Ja, och man... Men ja, tänk dig till exempel, alltså om jag hade pratat, jag har tänkt på det här. För jag har en kompis som dejtade en tjej som var finlandssvensk. Åh. Jättegullig tjej. Finlandssvenska. Jag vet inte riktigt hur jag hade kopplat med en tjej som hade den dialekten. Det känns inte som du gillar. Men jag tycker inte att det är svårt att ta seriöst. Jag har Mark Levengård. Jag tänker på Lill Snorri. Nej, jag tänker på Markoolio. Ja, Tyke i Hem till Midgård. Ja, ja. Tyke inte dum. Tyke inte dum. Sen tror jag att i slutet av dagen, om det är rätt person, då kan de prata som han killen på sågverket och du kommer hitta ett sätt att älska det. Vet du vem det är? Nej. Jag hänger med alla, va? Har du inte sett sågverket? Jag har skinnstubblar och läderbyxor och raggarbil, va? Jag har levt livet med raggarna, va?
Jag var ihop med Peking Outlaws, va? Motorcyklistgänget tatuerade, va? Men det där är okej, för det där är väl skötska? Jag vet inte vad det där är. Nej, men jag skulle inte säga någonting, för jag... Är det där, man, där du jag från? Kritiserar ju precis din polare här, för hans dialekt. Ja, för att han pratade för Motala. Ja, han pratade ju liksom Motala, Norrköping-dialekten. Norrköping. Alltså Jocke och... Ja, är det det här är? Ja. Tekaila. Jag hängt med grann, jag åkte läderbyx. Vad fan läderbyxor på sig? Jag tycker att östgötska helt okej att mobba. Skånska helt okej att mobba. Kalmar. Småländska helt okej. Vart är Småland? Ja, men det är ju inga R, det är ju Värnamo och Växjö liksom. Helt okay. Värn, ta första torsdagen i mars. Jag vill också aktivt att ta avstånd från det. Jag skulle aldrig mobba någon som pratar på ett visst sätt. Okej, okay, men hur ska hon göra? Varför ska du säga att det är annat än dialekt låter för jävligt? Det är jätteonödigt. Har du inte något snällt att säga så kan du hålla det för dig själv. Ja, men det måste vara jobbigt att man hittar kärleken i sitt liv. Ja. Och så pratar den liksom. Jag hängde med alla, va? Ja. Det är ja. Inte, det är nej, inte jag lätt. Tror att det är en dealbreaker för vissa. Ja, men det blir svårt med dirty talket. Ja. Det blir ju inte lätt. Du är så jävla sexig. Eller... Värmländska är absolut inget fel på dirty talk. Okej, men det är så jävla sexig. Ja. Okej, men hur låter det på värmländska? Ja, Gud, vad fin du är. Men shit på fritt, vad har du i byxan? Ja, oh, nej. Wow. Jag tar avstånd från allt det här som har med dialekter att göra. Men gud, vad okay. Skönt. Hej Anis och Hampus, jag vill också jobba med internet och tv och sånt. Hur ska jag gå tillväga? Don't. Varför? Det finns så mycket, ja, men alltså tror du inte det? Jag drömmer så många gånger om att så här, veta vad jag ska göra på dagarna. För att ha ett jobb där man vet vad man ska göra. Jag vet alltid vad jag ska göra. Ja, men det är för att du har en plan. Du måste skaffa en plan, inte ett annat. Okej, vad bra, jag behöver en terapeut. Men du har ju för fan kontor och anställda och grejer. Ja, jo, men det liksom skulle vara skönt att bara säga, jag vet nu att jag ska göra det här. Det är min uppgift. Jag gillar också Excel, jag gillar ordning och reda. Och så varför har du inte en plan? Skaffa mig en terapeut och liksom ett arbetssätt och liksom, kan du sluta kritisera min dialekt och mitt arbetssätt och... Men okej, så här, hur ser en arbetsdag ut i ditt liv? Men det är olika hela tiden, det är ja, det. Men vad är liksom genomsnitt? Ja, men åka och göra någon roll, skådespelargrejer. Köra stand-up är imorgon, sitta hos dig är idag. Göra något YouTube-klipp någon annan dag. Ja. Medverka i någonting. Segla över Atlanten. Blir du liksom oroad över ekonomi? Det är ju min största rädsla i livet att bli broke. Mm. Nej, men man... Nej, inte orolig att bli broke. Nej, absolut inte. Men... Alltså jag kan vara så här, om jag går hem för tidigt från jobbet en dag, då kan jag få stress. För att jag skulle bli broke? Ja, det känns... Eller typ om jag köper något riktigt dyrt. Då måste jag fråga min revisor 100 gånger om jag har råd. Du har ditt face på ett Amex. Ja, men det har jag fått gratis av Bingo Rumer. Men jag menar bara att så här, det är liksom, jag måste prata med min terapeut om det här också. Jag har mycket knutar och knutit upp. Ja. Men jag menar bara att så här, det är det som gör att jag alltid ser till att ha en miljard grejer att göra. För jag har en teori, jag har min hjärna är kopplad på ett sätt att har jag mycket jobb, då kommer jag aldrig bli broke. Det är ju rimligt när man jobbar. Ja, men ja, alltså det är en enkel kalkyl. Jag säger att man måste först hitta någonting man tycker är kul. Ja. Alltså TikTok har öppnat mycket dörrar. Alltså gud ja, alltså TikTok är ju det YouTube var. Jag började ju typ 2015. När började du med YouTube-grejerna? 2017. Ja, och liksom på den tiden då kunde man göra lite grejer och så blev det ganska snabbt viralt liksom. Ja. Och så körde man. TikTok är ju det idag. Ja. Alltså lägger någon ut en TikTok varje dag i ett år. Jag kan ju garantera att personerna har 100 000 följare på ett år. Alltså om de gör det varje dag. Jag kan hålla med dig förutsatt att de gör TikToks om någonting som de tycker är kul. Alltså att deras grundanledning till varför de gör det är att de bara, fan jag älskar burkar. Ja. Och så det, att det är drivkraften. När jag började med YouTube, jag gjorde YouTube-videos på engelska. Vet du varför jag gjorde det? Gjorde du? Ja, jag var sämre. De finns på min kanal. Vad lät det? What's up guys? Welcome to my new video. Video motherfuckers. Video? I'm a DJ, music producer based in Dubai. And today we're going to the mall. Gick du till The Mall? Ja, jag åkte skidor i köpcentret. Det är jävla konstigt. Men de finns på YouTube-kanalen. Det var bara min man som kollade på dem. Jag cringade sen när jag tittade på dem. Jättefint. Men jag gjorde det för att jag hade kollat på varenda YouTube-video Casey Neistat hade gjort som en annan YouTuber. Gudfadern av YouTube. Ja. Och jag härmade han rakt av och jag ville vara en känd YouTuber så som han var. Som gör liksom visa sitt liv i en häftig stad. Jag bodde i en häftig stad. Mm. Sen gjorde jag en video på svenska. En, för att jag tyckte det var kul med DJ-grejer och sånt och det som var. Var det Jocke-video? Ja, exakt. Men där var ju liksom, jag la upp den på Facebook, jag la inte upp den på YouTube först. Fråga mig inte varför jag la upp den på Facebook. Varför la upp den på Facebook? Det var 2017, det var en annan tid. Det var inte Facebook-tider 2017. Jo,
Eller jag vet inte. Men sen så bara, oh shit, det här funkar. Jag lägger upp det på YouTube, kolla vad som händer. Och sen den dagen, oh, den andra dagen var så lik. Men det, nej, så fort jag gjorde det för att det faktiskt var kul och inte för att jag ville vara Casey Neistat från Dubai, då var det genuint och då flög det. Det går inte att försöka bli någon annan. Det nej, går du måste, inte. Och det är också lätt sagt. Det är lättare sagt än gjort. Ja, hitta dig själv. Ja. Det är det. Alltså det är liksom en ganska konkurrenskraftig bransch. Ja, men fast sen kan man ju ta inspiration av andra. Alltså jag kommer ihåg när jag såg William Spets på YouTube, jag bara, alltså det här är så roligt och sådär. Och sen den dagen han slutade, jag bara yes! Och så började jag. Så jag tog ju bara hans grej. Men... Så sitt och vänta på att en YouTuber du tycker är ganska kul ska sluta. Ja. Och så att, nej, men jag tror bara hitta, alltså så här, säg att du kollar på att du kollar på en sån video, nu gör jag sån rolig raggar musikvideo. Absolut. Och bara fan vad roligt det här var. Gör det själv. Ja. Eller om du ser reaktionsvideo, bara jag tror att jag kunde göra det bra. När jag började med stand up, det var för att jag alltid beundrat stand up och tänkt jag tror jag kan göra det här. Mm. Och så testade jag. Det första steget är det största steget, men ska du göra liksom innehåll för att orka göra en TikTok om dagen, då måste du göra TikTok som någonting du faktiskt tycker är kul. Ja, man måste älska det. Ja. Det går inte. Och hittar du det, då är det en ditt fråga. Då handlar det bara om att liksom jobba. Mm. Sen blir man maskinen. Ja. Tack för att ni lyssnade på vårt TED-talk. Okej, vi har ett sista problem. Den här är ganska skev. Mm. Jag sparar alltid de konstigaste till sist. Och du tycker inte de hittills har varit sjuka. Nej, det här är... Okej, lyssna. Hej, jag har ett problem. Jag och min kille hade ett stort bråk om att han kollar på porr och jag tycker inte det är okej. Han tycker inte det är ett problem. Och det här kan jag förstå som tjej. Mm. Alltså för då känns jag fattar att hon känner som hon känner. Mm. Jag bestämde mig för att kolla hans historik. Nej. För att se vad det är han faktiskt kollar på. Mm. Och det är också fattar ju hur hon tänker. Ja, men hon är orolig. Ja. Nej, men hon tänker att vad är det jag inte kan ge honom, tror jag, hennes tanke. Det hade varit min tanke om min partner hade kollat på porr. Mm. Eller jag hade inte brytt mig, men jag menar bara att jag fattar hennes tanke. Han kollar på ganska sjuka grejer med stolar och gagbollar. Men varför ska det vara sån här? Varför tar du upp sånt här? Jag blir så obekväm. Jag undrar mest, vad gör du med stolen? Men det är ju nej, jag ska inte ens försöka. Varför försöker jag ens? Men det slutar inte här, Hampus. Jag köpte då massa såna sjuka grejer. Stolar. Hon bara till IKEA. Kör till IKEA, hämta de bästa, det är pinnstolar, det är rullstolar, det är allar, det är bänkar, det är soffor. Nej, men jag antar att de är älskling, nu kör vi. Jag tror att han gillar också gagbollar, så jag antar att det var väl det har de väl inte på IKEA. Nej, men hon gick åkte nog inte till IKEA. Och köpte massa sjuka grejer jag tror han gillar för att överraska honom. För att så att jag kan ge honom det jag inte uppenbarligen kan ge honom. Och så att han ska älska mig mer. Möbler. Och då och han sa då när jag tog fram alla de här grejerna att han har bara sökt på det här för att det har varit en kul grej. Det här är inte det han går igång på. Och nu är det väldigt dålig stämning. Vad ska jag göra? Så nu sitter hon där på en stol. Jättemånga stolar. Varför många stolar? Ja. Ah! Alltså så här. Mm. Oh, vad stelt. När man är med om någonting i en relation. Alltså jag vet att vi gjorde en sån här video en gång med någon. Och där det var en tjej som använde en sexleksak för att penetrera sin man i stjärten. Nej, förlåt, det var inte alls. Det var en kille som använde en gigantisk dildo för att tillfredsställa sin tjej, för hon ville det. Ja, ja. Och han sa, och det här var hans problem, han kunde inte titta på henne på samma sätt igen. Mm-hmm. Varför? Det får uppta med honom. Mm-hmm. Men okay. Jag tänker att här då, om hon kommer in med gagboll och läder och stolar och allt vad fan. Stolar och... Och han inte ens gillar sånt, utan han faktiskt talar så här. Nu tror jag han är full av skit. Ja, men det är klart, också... vänta, ja, vi måste ju börja där. Ja. Det är klart han ljuger. Ja, han skäms ju över sin... Han älskar pinstolar. Ja, men han skäms över sin fetisch. Ja, möjligt. Borde hon låta hon... Borde. Borde hon låta honom liksom ha sin den här kinken... I fred liksom. I fred med en hemsida. Ja. Du fattar vad jag menar. Alltså att han liksom gör det i sin ensamhet. Ja, men vissa grejer ska väl stanna vid liksom en själv. Ja, fantasi. Det kanske räcker för honom att det är det. Ja, då kan det väl få stanna där. För jag det här är bara en, jag förstår den här liksom diskussionen fullt ut. Men vissa grejer kanske bara ska vara en fantasi. Ja. Ja, alltså vet du vad jag tänkt på? Om man kollar på vuxenfilm som är organisk. Organisk liksom, vuxenfilm? Nej, att den är liksom... biodynamisk? Nej, att det är... Ekologisk? Det finns det. Ekologisk film? Ja, alltså som är så här har ingen blivit utsatt.
Ja, det finns det. Fair trade. Ja, fair trade. Ja, det finns. Ja, och jag vet att jag kollade på en sån en gång och då var de utomhus. Alltså in public. Och jag var så här, jag gick igång lite. Oj, oj. Men i verkligheten så hade jag aldrig vågat det. Gått ut eller vad sa du? Nej, alltså icke samlag utomhus. Nej, okej, jag fattar. Vad trodde du, Björn? Men jag vet inte. Jag vet inte vad du gjorde utomhus. Nej, men jag menar bara att jag såg en porrfilm en gång där folk hade sex utomhus och jag bara, ja, jag kanske kan fatta. Men i verkligheten, jag hade aldrig vågat. Jag är för paranoid. Nej, men det är klart du inte ska det. Det ska du absolut inte göra. Och du bor ju liksom här. Ska du gå ut här vid 7-Eleven och bara, jag hittar min grej. Men det är en sån grej som är såhär, ja, det kunde vara en fantasi. Men det kommer också stanna där. Vi har aldrig vågat göra det i verkligheten. Nej, men det är hans stolar och gagballs någonting som han bara vill ha i sitt mörker. Ja, men låt det vara en fantasi, absolut. Men det är ju ändå väldigt fint av henne. Det måste jag ändå säga. Att hon har ju ändå försökt här nu. Så är det ju. Gud vad kul att det här är bra för dig. Nu går jag och köper möbler. Men liksom. Men okej, ny fråga. Är det fel att hon har snokat i hans sökhistorik? Ja. Har du en flickvän? Ja. Hon kommer till dig och bara, Hampus. Mm. Jag vet, jag har kollat din sökhistorik. Mm. Du har kollat på exakt fan vad du kollar på. Mm. Alltså det är någonting som hon störs på. Det behöver inte vara något opassande. Massor med fina möbler. Ja, du har varit inne på så dyra möbler. Feng shui och sånt. Ja. Blir du arg på henne då för att hon har kollat din surfhistorik? Arg skulle jag nog inte bli. Men jag skulle kritisera det och bli lite ledsen. Men jag är ju inte en konflikt. Jag är inte i konflikt, vet du. Ja, men då säger jag, men gud vad tråkigt. Ja. Det var ju dumt. Vad ska vi äta? Alltså vet du vad de här behöver göra? De behöver kommunicera om det här. Inte om att äta. Om det inte är en del av... Men sa personen någonting om att liksom sexet är dåligt annars? Nej. Då kanske det är bra. Låt det vara bra. Och sen får väl... Men jag tror hennes problem är att hon känner väl sig inte tillräcklig i och med att han kollar på porr. Men han kollar ju på stolar. Alltså, det är så sjuka. Det är klart hon inte känner sig tillräcklig. Hur ska hon konkurrera? Hur ska jag konkurrera med stolen? Med Y-stolen. Ja. En svensk klassiker. Ja. Men, nej, nej. Men nu är tydligen att det här ligger liksom i luften. Undvik det och begrav det. Nej! Jo! Öppen med luftare! Begrav allt! Nej, bli liksom förliker med det här. Nej. Och är det så att ni inte kan titta på varandra likadant igen, då får han väl köpa nya stolar. Men han får väl träffa någon annan som också gillar stolar. Nej, begrav det. Säg ingenting. Bara Lägg locket på. Jag säger öppna locket och ta in allt. Mm. Fejsa era kärlek. Det är inte sånt man lär sig hos psykologen. Du borde gå dit. Vi får skicka numret sen. Men det är där någonstans vi kommer avrunda. Jag vet inte om vi har skapat problem eller löst problem. Typ skapat. Jag har aldrig diskuterat så här mycket problem någonsin. Nej. Man är lite trött. Jag är skärrad. Men det har varit väldigt kul. Kul att ha dig här. Du är väldigt fin. Underbart kille. Bra jobbat återigen. Men jag är så imponerad. Jag är så fascinerad över den här Atlanten-grejen att du har gjort det. Men vi ska, jag är så avis. Men ska vi inte ut och åka båt bara du och jag? Men jag brukar segla en vecka i Kroatien varje år. Seglar du eller samma kille som kaklar om mig måste jag? Nej, men det är folk där som såklart seglar åt mig. Ja. Jag sitter ju på båten och kedjeröker. Bra, fint. Och så här, men det är liksom, det är inga, alltså, jag orkar ju inte. Behövde man hissa segel och sånt? Ja. Jag kan vara killen i Kroatien som seglar åt dig. Ja, kapten. Absolut. Du, bjussar du på Kroatien, jag seglar. Absolut. För det enda jag vill när jag är ute och seglar i Kroatien, det är en kille som ligger längst bak i båten och spyr. Världens sämsta kapten. Världens sämsta pitch. Men det är där någonstans kommer avrunda dagens video. Hoppas tyckte det var kul. Hoppas tyckte det. Kolla på Över Atlanten. Det finns länkar i beskrivningen. Tack för all kärlek. Eller har du någonting du vill göra reklam för när vi är här? Utöver Över Atlanten. Har du någon show eller någonting? Nej, begrav era problem. Du kör lite stand-up. Jag kör stand-up och sånt där. Kolla hans Instagram. Jag kommer vara kvar i den här branschen i minst 50 år till. Så ni hinner se något. Jättebra. Puss. Prenumerera på kanalen. Tack för all kärlek. Tack för all support. Och vi ses när vi ses. Motherfuckers. Hej. Hej då.